ungdomarna med. Det är ju en av fördelarna med min uppväxt som jag ser det, att man kände alltid sig behövd på gården. Ja. Och det är många unga idag som inte får känna sig behövda. Utan snarast att de är i vägen för sina föräldrar och så. Och sen är det ju många unga som har, de har ingen connection bakåt till äldre generationer.